Hej, det här är den första av fyra små filmer som handlar om hur vi kan jobba innovativt eller jobba med innovationer i vår kommun. Eller snarare, hur kan vi jobba med att nå drömmar och visioner med vad kommunen ska göra och leverera i samhället. Claes Palm heter jag och jobbar på Uppsala universitet som forskare och har sedan 2012 forskat på frågor som handlar om innovationsprocesser och innovationsledning i offentlig förvaltning på statlig, regional och kommunal nivå. De här fyra filmerna som jag tänkte att jag erbjuder handlar om fyra hörnstenar i kvalitetsarbetet egentligen. Det handlar om att bestämma vad innovation betyder. Det handlar om att kanske inte prata så mycket om just innovation egentligen, för det är ett lite konstigt och svåranvändbart begrepp. Kanske ska vi använda våffellaggen när vi jobbar med innovationer. Det kommer jag tillbaka till i tredje filmen. Och den fjärde filmen så pratar jag lite grann om att nyttiggöra innovationer. Att vi måste fokusera på nyttiggörandet mer än idégenereringen kanske. Fyra hörnstenar. Ja, man hade kunnat valt andra hörnstenar. Men just i innovationsprocessen för att uppnå kvalitet så är det här fyra möjliga hörnstenar. Man hade kunnat valt andra, men nu är det de här fyra jag tänkte prata om i de här fyra små filmerna. Det första då handlar om att egentligen bestämma sig för vad det här innovationsbegreppet står för. Kanske kan man säga att det finns tre sätt att jobba med utvecklingsfrågor i den kommunala verksamheten. Det första, att inte jobba med det alls utan bara fokusera på daglig service. Och det är det väldigt många som gör därför att man helt enkelt inte har tid för att jobba med utvecklingsfrågor. Det kan straffa sig på sikt förstås. Det andra, det är att utveckla det vi redan gör. Det är ett sätt att jobba med utveckling. Och det tredje är då att utveckla nya sätt att leverera på. Och ibland så använder vi innovationsbegreppet både för att utveckla det vi redan gör och utveckla nya sätt att leverera på. Och då blir ju begreppet lite urvattnat. Så jag tänker att det är viktigt att använda innovationsbegreppet för det radikalt nya. Och alltså någonting annat än att utveckla det vi redan gör. Man kan fundera hur de här två fenomenen förhåller sig till varandra. Att utveckla det vi redan gör i relation till att utveckla nya sätt. På många sätt så är det vissa grundläggande faktorer som är viktiga för båda de två processerna. Nämligen att utgå från målgruppen i alla processerna och se vad de har för verkliga behov och förutsättningar. Att se svårigheter som möjligheter. Att ett hinder egentligen är ett sätt att utveckla det man gör. Att längs resans gång lära av det vi gör. Både i den dagliga processen och i utvecklingsarbetet. Och att det inte bara är en liten klick medarbetare som jobbar med utvecklingsfrågorna eller innovationsfrågorna. Utan att vi involverar breda grupper på våra arbetsplatser. Nu är det så att det är inte bara faktorer som är lika dana för att utveckla det vi redan gör och att utveckla nya sätt. Utan det, på vissa sätt så strider de här två ambitionerna mot varandra. Och det måste man vara medveten om. Det är nämligen så att man kan fundera på, jobbar vi för att lösa problem? Ofta gör vi det när vi jobbar med att utveckla det vi redan gör. Vi identifierar problem och funderar på hur kan vi lösa dem. Men ska vi jobba innovativt och jobba på nya sätt, då handlar det mer om att försöka uppnå mål, visioner och drömmar med våran verksamhet. Det vill säga ha en annan utgångspunkt än att lösa problem. För det kommer man inte så långt med när det gäller innovativt tänkande. Man kan också fundera på, ska vi utgå från de ramar och begränsningar vi har i vårat arbete? Det kan vi ofta göra när vi ska utveckla det vi redan gör. Men ska vi jobba visionärt och innovativt, då kanske vi inte ska börja med att tänka begränsande termer. I ansvar, fördelning mellan kommun och region kanske. Eller så. Utan försök att eftersträva det målet och det optimala tillståndet. Och sen kan vi diskutera om ansvar och kostnadsfördelning och organisatoriska strukturer i ett senare skede.
Slack, det vill säga att inte ha en arbetsdag som är knöka full med leveranser, är det av godo eller ondo? I kvalitetsarbetet, att utveckla det vi redan gör, så försöker vi ganska ofta att minimera slack och tidsutrymmet mellan de effektiva leveranserna. Medan ska vi jobba innovativt och verksamhetsutvecklande mer radikalt, så behövs den här tiden för att generera nya lösningar. Synen på risk. Ska vi försöka att minimera risken i våra arbetsprocesser så att vi inte utsätter oss själva eller andra för risk? Ja, det är eftersträvansvärt många gånger och kan vara en nyckelkomponent i att utveckla det vi redan gör. Men ska vi jobba med att ta fram nya lösningar och vara innovativa, då måste vi tillåta risk på ett helt annat sätt. Därför att det är riskfullt att utveckla nya lösningar. Vi måste ha en väldigt tillåtande kultur som ser risktagande som något positivt. Samma sak med avvikelse. Ofta i arbetet med att utveckla det vi gör så vill vi minimera avvikelser så att processhanteringen går uniformt till i det vi jobbar med. Vi ska göra på samma sätt. Men avvikelse är kanske någonting vi måste eftersträva och göra på andra sätt när vi jobbar innovativt. Då är kanske avvikelse från normer och traditioner av godo istället. Lite olika sätt att se på några centrala fenomen tycks det alltså vara mellan att utveckla det vi redan gör och att jobba innovativt. Därmed så slutar vi den här första lilla filmen och sen så välkomnar jag er till nästa film som kommer att handla om att skippa innovationstugget.